Jag är ganska stark och älskar att lyfta saker. Styrkelyft är min gren. Men om man ska vara petnoga är det min gren till ungefär 66,66%. Jag är nämligen dålig på bänkpress. Vad tar du bänk? Ja, om man någon gång har rört sig i gymkretsar så har man fått den frågan. Vad tar du bänk? Ja, jag kör mest pressar över huvudet. Vad tar du bänk är liksom default-frågan när man ska ta reda på hur stark en träningsperson är. Jag har liksom aldrig velat säga vad jag tar i bänk, för jag skäms liksom över vad jag tar i bänkpress. Vad tar du i bänk? Jag har tagit 220 i marklyft. Eller vad var frågan?